Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och ICA-kuriren. Känner mycket välkomna då till Göteborg och Bingolotto. Ja, det där med att slå ut Bingolotto, det tror jag nog inte att de hade klarat av i för sig. Men nu har vi inte OS, utan nu får vi koncentrera oss på Bingolotto och allt annat framöver också. Det ska säkert gå jättebra det också. Välkomna till oss. Det har ju varit en händelserik dag idag på både det ena och andra sättet. Kommer så att vara. Vi har haft en stor begravning i Storbritannien, det vet ni. Vi har en fotbollslandskamp ikväll. Det har hänt mycket. Vi har sålt lotter idag för 78 miljoner. 2,6 eller 2 miljoner 600 000 lotter. Det är en fantastisk siffra så här inledningsvis med tanke på allt som händer idag också. Och bredvid mig här står en kille, förstår ni, känner igen honom, Anders Gärderud. Välkommen Anders. Anders som är den senaste svenske olympiske guldmedaljören i Montreal 1976, 3000 meter hinder. Är du ledsen idag för att vi inte fick OS? Ja, det är klart lite ledsen. Jag hade nog hoppats trots allt, men det var bra att Aten fick det. De klarade av arrangemanget under friidrotts-VM på ett alldeles utmärkt sätt och jag tror att det var ett bra val. Mm. Var vi för förhoppningsfulla? Överskattar vi Stockholm, tror du? Alltså här i efterhand så var det nog så. Jag tror att konkurrenterna var alldeles för starka. Inte bara Aten, utan vi hade Rom också, vi hade Kapstaden. Det är väldigt starka konkurrenter. Mm. Vi får stå ut med att det blev Aten, för det var ju där det började en gång i tiden. De fick inte spelen 1996. Det kanske var så att de skulle ha dem. Ja, jag tror att det var många i den där juryn, eller den här i kommittén, som ångrade sig då när de valde Atlanta istället för Aten sist. Så att man kompenserade väl det nu genom att välja Aten som olympisk arrangör 2004. Det kanske är 2012 vi ska ha det då. Vi hade 1912. Ja, det tror jag. Men först så verkar det som att man söker vinter-OS en gång till Östersund. Vi ger oss aldrig. Vi ger oss inte. Välkommen Anders. Varsågod och sätta i din plats där nu. Tack, tack. Då ska du få bli instruerad och gå till och spela Bingolotto. För jag tror inte han är den här passionerade Bingolotto-spelaren. Vi ska lära honom. Men han är en av alla idrottskillar i Sverige som har glädje av det här fantastiska programmet. Tack vare er så lever idrotten riktigt bra i Sverige fortfarande. Nu ska jag presentera några som ska få chans att vinna. Där sitter, förstår ni, vår hederssoffa, de som ska spela på julen idag. Ska vi börja med dubbeljaktvinnaren? Det är Ylva Karlsson från Helsingborg med sin man Staffan och barnen Julia och Frida. De ska alltså spela på dubbeljakten, kan vinna 1 miljon så småningom. Välkomna. Och bredvid där sitter, förstår ni, den andra familjen, Ulf Jutterström från Stockholm med Margareta Molin och dottern Michelle. Och han är den första i världshistorien som spelar på trippelchansen. Och det kommer i slutet av programmet till den där omtalade chansen som kan ge 50 miljoner. Men det är ju inte säkert att det är det varenda vecka. Välkomna ni där också. Och så har vi ju som vanligt sådana som redan har vunnit. Vann ju bilar förra gången. Och där står det tre stycken. Börje Nordlund från Falun som har vunnit en Opel Astra Kombi. Där står Ailey Ekberg från Surtin, likadan bil. Och det står Åsa Kristensson från Rönnäng på Körn, en likadan bil. Och det är den röda bilen faktiskt som finns där som de har vunnit en sådan. Sen har vi på andra sidan, där har vi Anna Nord från Vellinge. Lyckopyramiden, Opel Sintra vann hon. Och sen har vi Birgit Jansson från Vålberg på Färgfemman Saab 9000. Där står hon. Och så har vi Mikael Kärnliden, Åtvidaberg, Lyckopyramiden, Husvans, Kabe, Ametist. Dessutom 20 000 tv och kläder vann han dessutom. Välkomna ni också och lycka till! Och ni hörde från Stockholm att jag har bjudit hit Joyride idag. Det är inte vilket band som helst. De är nyblivna svenska dansbandsmästare som de blev för någon månad sedan i Sunne. I juli månad i Sunne. Och nu ska vi börja med en låt som heter Ingen annan än du. Och den är skriven utav sångerskan Gitte Tinglöf Kjellman. Varsågoda. Jag vet att hur det än blir, det
Tackar så mycket. Jag gör det alltså från Stockholm. Ingen annan än du heter den här låten. Ingen annan än er kan vi säga då till tre tjejer som sitter här. Nu har ni trängt er in här som gäster. Och först sitter Ulla Lundin från Örebro. Välkommen Ulla. Tack. Har resan gått bra? Det har gått så bra. Har det regnat på vägen ner eller? Jag börjar ju själv det. Ja, lite grann så där har det varit. Men det var ju inget jätteregn utan det kom lite pö om pö. Du har fått telegram. När du nu i soffan och sloket sitter, vi förstår att det i hela kroppen spritter. Hoppas du stegen bland lådorna finner eller en långresa till dig och Malte vinner. Gunilla Leif för barnen och så vännen Gun. Tack så varsågod och lycka till. Tack. Får se vad det kan bli för resa. Ja, för någon resa blir det, kan det ju bli. Det kan det bli. Eller om du ska spela bowling hela ditt liv. Det kan det också bli. Ja, har vi resa. Sen har vi Irene Eriksson från Klavreström. Alla vet var Örebro ligger, men Klavreström tror jag inte alla vet. Ligger 4,5 mil utanför Växjö. Ja, då kan du inte åka järnväg hela vägen utan du Nej, får... vi åkte bil till Växjö. Ja, och så tåg därifrån. Ja. Och det fungerar. Hur lång tid har du åkat tåg till Göteborg från Växjö då? 3 timmar ungefär. Ja, ja. Det kan ju vara skönt att sitta på Klaven en stund. Ja, var jätteskönt. Visst, nu när Irene och sloket får sitta i Klavrö kan grannarna på henne titta. En resa vore väl mysigt att få så Bertil och du kan sväva i det blå. Vi håller tummarna som bara den för våran goa Irene. Ja. Lycka till Göta och Göran, Monica och Kenneth, Kerstin och Ingmar. Varsågod, välkommen. Och så har vi en tjej till där borta på kanten. Det är Ylva Karlsson från Eksjö. Välkommen. Nej, här är det inte. Är det inte Agneta? Står det var Agneta? Agneta Fridholm. Från? Eksjö. Har Agneta Fridholm smugit sig in istället för Ylva? Då stryker vi Ylva här. Vad har hänt med Ylva? Nej, det vet jag inte. Det var kanske den som satt där förra veckan och så det. Det var... Du är välkommen Agneta. Tackar. Jag vet inte om ni kommer ihåg den gång jag presenterade en som skulle spela på någon bil eller någonting när jag bara spela på något hjul. Och där har vi Agneta Drevet, sa jag. Nej, sa hon. Ja, men Agneta Drevet. Heter du Drevet eller Drevet? Nej, jag heter Karlsson. Heter du Karlsson? Då stod det Agneta drev ett konditori i Karlsson. Så det kan bli lite så. Ja, välkommen Agneta. Från Eksjö. Det var rätt i alla fall. Ja. Ja, allt är bra med dig? Ja. Ja. Garnisonstaden i Småland. Ja. Mycket militär kvar finns det redan. Ja, inte så mycket nu. Men det finns kvar lite. Ja, lite finns. Ja. Tänk att du i lokets soffa fick sitta så att alla på dig får titta. Stegen hoppas jag du vann, hälsar Marianne. Solvalla kväll jag dig unnar, hälsar Gunnar. Marianne har andra intressen än Gunnar. Han vill gärna ha hästar. Varsågod. Tackar. Välkommen. Tack. Ja, de får väl ha en applåd när de är välkomna här. Kommer flickorna ihåg Anders Gärderud? Ja. Och kommer ni ihåg när han vann olympisk guld? Vilken gren var det någon som kommer ihåg det? Nej.
Hinder så på den publiken. Ja, 3000 meter hinder i Montreal, Anders. Det är naturligtvis det allra största du var med om. Ja, absolut. Ja. Men det var ingen överraskning för den tid. Du var nästan favorit. Ja, nej, jag skulle vinna det loppet och dessbättre så gick det vägen. Ja. Var det tryck på dig? Det var tryck på mig, ja. Det upplevde jag starkt. Och det gick inte i början av OSL, det dröjde en stund, va? Ja, så att trycket blev ju större på oss som var kvar då. För att man fick inte den där guldmedaljen man så gärna ville ha. Och sen det var först i slutet på veckan eller de 14 dagarna då som jag tävlade. Och då blev du som har varit med om hela det här med OS, vad är det största med OS för en idrottsman? Är det kompisarna man kommer ihop, är det hela grejen eller vad är det? Ja, det är mycket det du nämner naturligtvis. Sen också att en hel värld har blickarna riktad just mot den här tävlingen under 14 dagar. Det gör det stort, va? Mm. Och det är ju unikt på det sättet i idrottsvärlden. Det är den största tävlingen, den som de flesta tror jag helst vill vinna. Mm. Är det samma idag? Jag var ju faktiskt domare i ett OS där att det var mer, man umgicks med spelarna på ett annat sätt. Det är väldigt uppstyltat nu på något sätt, va? Ja, men fortfarande så finns den där sammanhållningen, den här möjligheten till träffar inne i olympiska byn, och den utnyttjar man också. Mm. Det är faktiskt roligt att gå på i en olympisk by och se det här samspelet mellan olika nationer och så vidare. Det knyts många band som ofta varar för livet faktiskt. Och den dagen när du sprang så dömde jag matchen om tredje pris i OS mellan Polen och Västtyskland. Och det var oavgjort vid full tid och sen var det paus i 10 minuter innan vi skulle gå vidare. Och jag gick in i omklädningsrummet och titta nu allihopa, precis när ni får se där satt jag i ett omklädningsrum i Montreal Forum och såg. Titta här, när kommer Anders i ledningen. Berätta, Anders. Ja, det var någon som föll där, ja. Men jag tror i det där läget att jag var stark. Jag tror att jag hade ordnat det där ändå, oavsett om han hade ramlat eller inte, faktiskt. Vilken härlig syn. Ja. Anders Gärderud. Och jag vet, han såg ju inte helt ofarlig ut förstås när han kom där. Nej, han var från Östtyskland, DDR, och alla idrottare från DDR måste man ha respekt för. Det här var en relativt ny kille, men jag hade respekt för honom. Han visade ju att han var betydligt bättre än vad många hade trott. Baumgartel hette han, ja. Men killen som blev tvåa där har du mött många gånger. Bronny Malinowski, ja. Det har jag mött många gånger. Mycket, mycket god vän som dessvärre omkom i en bilolycka i början på 80-talet. Du har varit med mycket, Anders. Vi ska prata lite mer om det sedan. Välkommen. Är du pensionerad bingolottospelare? Ja, jag gillar bingolotto. Det låter bra. Nu börjar de att ta lärdom. Jag brukar säga det innan frågar jag, så säger nu att ni gillar det. Nej då. Jag är säker på att Anders gillar det som föreningsledare och allt möjligt annat. Vad min gillar också är naturligtvis bingo-berra. Här ligger Lotta som kommer. Titta, Lotta som kommer. Här kommer Lotta, förstår ni, med barnens skrinda. För nu är det dags att dra på förra veckans barntävling. Och rätt svar var Lott. Rätt svar var Lott. Och nu ska vi se vilka barn som ska tillsammans med mamma och pappa ska åka till Hemsedal i Norge i vinter för snö och skidäventyr. Lite roligt. Titta, det ska vi se. Det är de fina bilderna. Och nu har Lotta kommit in. Nu ska vi dra här, förstår ni, 2 stycken som ska ge sig iväg. Nu får du dra en Lotta där, så drar jag igen. Jag tar här och du tar där. Nu ska vi se. Tackar. Johanna Räty. Äpplekullevägen 14 i Kållered som är 9 år ska åka till Hemsedal i Norge. Det ska också Linda och Joakim Lindblom. Astrakangatan 47 i Enköping. 5 och 7 år. Ni ska ge er iväg så småningom här till Norge. Nu ska vi se vem som vinner bilen. Nu är det bilen det handlar om. Nej, först är det... Ja, vi tar bilen. Nu tar du bilen. Här kommer bilen. Det lät med de stora händerna komma ner i den här. Fredrik Haldén, Sundstorp i Fjärås, han vann bilen. Sen har vi faktiskt med hela familjen hit i bingolotto. De är på en bingolotto-weekend. Den drar jag. Barn och mamma och pappa ska hit på en bingolotto-weekend. Och det är Robert Bergvik, Rågärdevägen 33, Tallåsen. Det är högre upp i Sverige det. Ni ska komma ner i den familjen och vara med om en sändning här. Och så legopaket. 2 stycken legopaket. Du tar en och jag tar en. Lotta drar legopaketet där och jag tar ett här. Jag fick tag i Hanna Mård från Färdsjö i Hudiksvall som är 3 månader. Hon ska börja med lego nu. Och så har vi Lottas där. Då ska vi se här. Isak Adolfsson, Skogsbruksvägen 91 i Östersund som är 3 år. Betydligt äldre. Han har också börjat med lego eller ska göra det. Grattis, grattis. Tack så mycket, Lotta. Tack, tack.
Och imorgon klockan 11 så tittar ni på dragningslistan klockan 11 och då ska ni se vilka 50 barn som vinner ytterligare grejer. Där ser ni bingolottar, kepsar, bingobärra, t-shirt och en ryggsäck är det man vinner där. Och nu ska vi starta en ny tävling. Alla barn mellan 0 och 12 år är med. Skicka in sådana här förtryckta brevkort. Det är alltid lättast. Det är billigast också. Ni får gärna skicka in vanliga. I så fall måste ni skriva adressen. Det är väldigt viktigt. Och här kommer första bokstaven i det ordet vi söker den här gången. Det kommer så småningom tre bokstäver till. Det ska vara fyra bokstäver i ordet. Här kommer första. Nu kommer loket. Och bokstaven kommer A som i Adam. A som i Adam ska vara med i den här tävlingen. Det blir fyra stycken. Men nu ska vi börja spela nu, Anders. Nu ska vi sätta igång. Nu är det alltså ettans bingo. Det är den vänstra, den lila. Och jag kan också tänka mig att det kanske inte är alla som har vågat ha tillräckligt många brickor idag. För det gick ju väldigt fort förra veckan. Det kommer det inte att göra idag. Lugnt och sansat kommer nu siffrorna att presenteras, eller numren. Här kommer första. En rad alltså, så ringer ni. 100 kronor för en rad. Bertil 11. 1-1. Ivar 27. 2-7. Niklas 41, 4-1. Niklas 34, 3-4. Olof 74, 7-4. Bertil 15, 1-5. Gustav 53, 5-3. Olof 66, 6-6. Och telefonnumret är alltså 110 07 07 18. När ni får en bingo. Niklas 43, 4-3. Ser ni fina föreningar som är med och säljer. Olof 75, 7-5. Gustav 47, 4-7. Börjar de att ropa bingo här, men vi fortsätter. Bertil 8, nummer 8. Ivar 28, 2-8. Gustav 52, 5-2. Gustav 57, 5-7. Bertil 14, 1-4. Ivar 20, 2-0. Olof 61, 6-1. Har du bingo, Agneta? Har Agneta bingo? Det var Ylva hade hela kvällen förra gången. Ivar 24, 2-4. Olof 70, 7-0. Då var det bingo lite varstans. Nu har vi ungefär 55 000 runt om i Sverige som har fått ihop en rad här och därmed vunnit 100 kronor första sidan. Ni tar med er in i vilken affär första sidan hämtar ut pengarna. Grattis, grattis. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Jag heter Roger Hildig. Och ringer ifrån?
Från Vetlanda. Från Vetlanda i Småland? Ja. Yeah. Välkommen till oss. Tack så mycket. Roger, vad ska du ha för bokstav? Rickard, Ivan, Niklas, Gustav? För Rickard. Rickard. En hemlig låda. Det är en låda och lyckopyramid. Vilken låda mellan 1 och 15 då? Jag tar nummer 5. Nummer 5? Ja. Är du idrottsintresserad? Ja, inte direkt. Inte så där noga? Nej. Du följde inte den här debatten och resultatet av OS allt för mycket du? Ja, jag följde det igår, ja. Mm. Men det var, gick ju till Aten. Tyckte du att vi skulle ha det eller inte? Nej, egentligen inte. Du tycker nog att det var skönast att det blev som det blev? Det var lugnt så. Ja, kanske det var. Ja. Men du, Vetlanda, det är ju inte fys, det är ju en idrottsstad. Ja, men jag är egentligen från Malmö. Du är från Malmö? Ja. Det menar du inte är någon idrottsstad, nej? Va? Det menar du inte är någon idrottsstad? Malmö? Ja. FF? Ja. Ja. Nu kommer femman. Möbler du? Oj, oj, oj. Titta här vad du har vunnit. Ja. Med Berra och Lotta ligger här i sängar. Så två stycken steglöst ställbara sängar som drivs av luftfjädrar. Det finns 40 möbelhus från Anderslöv i söder till Kalix i norr. Och vinstvärdet drygt 16 000 kronor. De är jättesköna att sova i. Då ska jag sova gott. Gratulerar. Tackar. Hej med dig. Hej. Hallå? Hallå? Vem är du då? Jag heter Stig Åström. Från? Jukkasjärvi. Från Jukkasjärvi. Ja. Oh. Vem är det som bor i Jukkasjärvi? Mer än du? Jag och frun. Christer Majbäck. Christer Majbäck. Ja, han bor där också. Jajamän. Välkommen till oss. Tack ska du ha. Vad har du tänkt där för bokstav? Ska vi börja med det? I, N eller G? Vi tar Gustav. Gustav. Ja. En hemlig låda. Oj då. Och då väljer du mellan 1 och 15. Vad ska vi ta för det? Jag ska ropa och frugan och fråga. Ja. 1 och 15. Vad ska vi ta? Ja, vi tar 10. Finns det kvar? 10? Ja. Jajamän. Har du varit i ishotellet någon gång i Jukkasjärvi? Jajamän, jag hade alldeles granne med det. Ja. Har du sovit en och natt? Nej, det har jag inte gjort för att det är så kort bit så jag går hem och lägger mig. Ja. Det är lite varmare och godare hemma, va? Ja, visst. Ja. Hur har ni det med väder och vind där uppe nu? Ja, hörru du, just nu hade vi ett riktigt sådana åskväder. Jaha. Men den verkar gå förbi så att... Ja. Hur många grader har ni? 15 grader fortfarande? Ja, ungefär 15. Ja. Tycker du att sommaren har varit skön eller längtar du till den kalla vintern med snö? Nej, hörru du, nu vill jag ha hösten så fort och kallt ska det vara. Det säger du? Jajamän. Ja. Vad jobbar du med där uppe? Nå, jag jobbar inom konfektion. I konfektion i Jukkasjärvi? Ja, vi har en sån här svenska VIP. Jaha. Ja. Vi säljer lite t-shirts och grejer. Jättebra. Nu kommer 10. Tack. En resa du. Ofta. Nu ska du och frugan ut på en resa någonstans. Åh, herregud. Jamen. Och var ni hamnar, det ska vi slå på hjulet här alldeles strax. Jaha. Det finns väldigt många olika resmål. Ja. Titta där du, kameler och grejer att rida på. Du ser att det är tvn alls ute. Nej, du ser inte. Nej. Nu slår jag. Okej. Okay. Får du höra om frugan jublar eller inte där ute? Ja, visst. När var du ute och reste senast? Ja, hörru du, det är länge sedan. Ja. Hoppas du får en lång resa till solen nu. Ja. Du ska till SOS. Ja, vad är det då? Ja. Tunisien. Hoppsa. I Afrika, du ska till Afrika du. Åh, herregud. Gratulerar. Tack ska du ha. Två personer. Ja. Hej då. Hej då. Hej. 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 SOS i Tunisien. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Jag heter Charlotte Schwanzer och jag är från Västerås. Välkommen. Tack. Från Västerås i Västmanland. Ja. Svansen, sa du det? Ja. Va? Ja. Vad härstammar det? Från Danmark eller Norge? Jag härstammar från Österrike från början. Jaha. Men ja. Du har giftat i efternamnet, eller? Ja. Har du hetat det hela tiden? Nej. Jag har blivit gift. Ja. Svansen, ja. Du, vet du vad som händer ikväll? Jag ska först fråga dig här. I eller N? Jag tar I. Ivar. Lyckopyramiden. Ja. Då går vi till lyckopyramiden. Den står där. Ja.
Och där finns ju många fina grejer här. Så här har vi då en full bingolottorad. Vi har nyckelpigan, vi har hästskon, vi har regnbågen, vi har en amulett och vi har fyrklöven. Och där finns det vinster mellan 25 000 och upp till 200 000 kronor bakom de här. Jag ska bara fråga, vet du vad som händer ikväll? Det är fotboll. Ja, mellan Österrike och Sverige. Vilket lag håller du på? Vad sa du? Vilket lag hoppas du vinner den här matchen? Det är Sverige. Sverige, ja. Ja, visst. Jag är svensk sedan många år. Du är svensk medborgare? Sedan 40 år, 50 år. Ja, det är ju... Jag bara håller på Sverige. Ja, jag håller på Sverige. Du är längre än jag. Jag har varit svensk medborgare, men jag är 55, så jag är lite mer för det. Väl, nu får du välja lyckoklöver, nyckelpiga, käsko, regnbåge, amulett eller fyrklöver. Jag tar fyrklöver. Du tar fyrklöven här borta. Och då säger jag till dig att istället för att jag vänder den så får du 50 000. Nej, jag tar fyrklöven. Det är min lyckoklöver. Det är det, ja. 60 000 får du. Nej. Va? Nej. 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 70 000. Nej, jag tar klöven. Nu vänder jag. Ja. Guldchansstapeln 1-9. Jaha. Ja. Ska vi se om du får ihop 70 000 här. Det är alltså den här stapeln 1-9. Du vinner... Det kanske... Nej, här kommer det på bild. Nej, vi kan ju... Nej, herregud, vi kan inte visa det nu. Vi ska ju spela på den sen. Hela denna stapeln här, förstår du. Du ska hänga med nu till vi har guldchans. Så småningom vinner du allt som finns bakom. Så räknar vi så småningom, Charlotte. Vad sa du? Så räknar vi så småningom när vi ska spela guldchansen sen. Då ska vi se vad du vinner. Jaha. Ja. Gratulerar. Tack så häng mycket. Med sen. Hej då. Tack. Hej. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Maj Karlsson. Från? Vänersborg. Välkommen, Maj. Tack. Västergötland. Ja. Och du har tänkt dig nu en låda, för det är en låda kvar här. Vad tar du? Vi tar nummer 7. Nummer 7. Vänersborg, lilla Paris. Ja. Ja. Är du västgötska från början? Nej, jag är från Dalsland. Ja, det är ju nästan granne. Det är nästan granne, ja. Det är inte så långt. Nej då. Är du beredd? Ja. Nummer 7. Ja. Vinterdäck. Ja. Det är ju bra att ha, så du. Det är bra, ja. Väl rustad kommer du till vintern. 4 stycken miljövänliga vinterdäck. Istället för dubb så finns det små luftbubblor i gummit som fäster. Och värdet är 4-5 000 kronor. Ja. De har du vunnit, så du. Men om du nu skulle få en riktig vargavinter så längta bort dig från alltihopa, så ska du få en resa också. 2 personer till Kanarieöarna. Åh, oh, vad gratulerar. Tackar. Tack så då. Tack. Hej då. Hej. Nu är det Ulla från Närke från Örebro. Ja. Vad ska vi ta för något? 6. Nummer 6 ska Ulla ha. Gullvivan är landskapsblomman i Närke. Det visste du, va? Ja. Jajamän. Den är väldigt fin. Jättefin. Är du beredd? Ja. Hästen! Ja. Hästen vann du, det var vad roligt. Nu har du vunnit en bok här också. Jaha. Stjärntravare heter den. Den får du på köpet. Och sen så förstår du, ska vi titta vad det egentligen är du har vunnit för någonting. Vi ska titta på bingolotta. Hästen i onsdags hette Max Sweed och kördes av Bosse Eklöv. Det är Jörgen Mattsson i Valbo som stod bredvid mig och såg det här. Titta, ska du se här. Han leder här in på upploppet. Och 130 000 vinner alltså Jörgen om Bosse Eklöv håller undan med hästen här. Och titta, de kommer inte närmare. Han håller undan. Och en jättelycklig Jörgen Mattsson med sin tjej vann 130 000. Grattis Jörgen igen, vi träffades i onsdags. Det betyder att potten är 0 kronor. Men titta först vilken som är din häst är här på onsdag. Den kommer här. Nu kommer din häst här. Flying Business heter han. Det är en jättefin hästru som startade i sista V5-avdelningen naturligtvis. Fick inte se så mycket av den där, men det var i alla fall tillräckligt. 50 000 i första pris. Vinner hästen, vinner du 50 000 kronor. Och det minsta man kan vinna är 10 000 kronor. Hästen har på onsdag nummer 5 och den körs av Stig H. Johansson. Förutsättningarna är 100%. Nu ses du och jag på onsdag på Solvalla. Välkommen. Jättebra. Och då är det dags för kvällens första lyckonummer. Titta här vad ni kan vinna först. Ja, nu gäller det 1 000 kronor smycken.
Och här hittar du silversmycket som står fint mot solbrännan. Modesmycket som piffar upp den gamla blåsan. Guldsmycket med gnistrande diamanter. Klockor i stort urval. Och presenten till hemmet. Välkommen till någon av de 110 butikerna från Luleå i norr till Trelleborg i söder. 1000 kronor att glädja dig själv eller någon annan. Grattis! Och det är här man behöver bara ha de fyra sista siffrorna i sitt lottnummer. Fyra sista siffrorna i lottnumret oavsett serie så vinner man 1000 kronor guld och silver. Här kommer första. Om det slutar på 7998 eller 1732 eller 2812 eller 0363 eller 0053. Har ni något av de fyrsiffriga slutkombinationerna så har ni alltså vunnit 1000 kronor guld och silver. Skickar ni in första sidan hit till Göteborg. Första sidan hit så får ni vinsten där så småningom. Nu ska vi gå till guldchansen. Till guldchansen. Och här gäller det nu, ni som har lämnat in på era stationer, att ni finns med här. Att det är hemma nu förstås. Jag söker Tora Nilsson. Ja. Hej Tora. Hej. Tittar du på TV? Ja. På Bingolotto? Ja. Du har vunnit guldchansen. Ja, vad säger du? Ja visst. Vad bra. Var bor du någonstans? Jag bor i Sälen. I Sälen? Ja. Skidåkarmetropolen Sälen. Jajamän. Nu förstår du. Ja. Har du alla tiders chans här? Ja. Du ska nu säga två stycken nummer mellan 1 och 9 och det som är på baksidan där får du behålla. Och sen ska du välja A, B eller C och där finns det 10, 20 eller 30 000. Och bakom en av de här numren så finns det guldchansen. Då får du rubb och stubb. Ja. Vad börjar du med? Nummer 8. Nummer 8. Jag kan inte se det. För... Nej, en musikalweekend i Oslo ska du på. Oj. Du ska se Vita i Oslo. Det är en jättefin grej det du. Jaha. Och vad tar du sen? Fem. Fem? Nummer fem. Nummer fem, ja. 5000 kronor bensin med mera. Och då ska du välja A, B eller C. En är det 10 000, en är det 20, en är det 30. Du får den du väljer. Vad tar du? Jag tar B. Bertil. Ja. Vi vänder på Bertil. 10 000 där du. Tackar. Då fick du 15 000 kronor plus en musikalweekend i Oslo. Åh, vad bra. Gratulerar. Och tack. Hej då. Hej då. Charlotte. Charlotte. Är hon inte med? Charlotte är inte med. Då ska vi se vad Charlotte, alltså som vann Lyckopyramiden, vann för någonting. Hon vann 2000 bensin. Hon vann Bingolotto-weekend här i Göteborg. Guldchansen är ju alltihopa. Då har hon redan vunnit 3000 bensin, 5000 bensin, 2000 liter villaolja, 4 vinterdäck, weekendresa till Oslo och en bilstereo med CD-spelare. Det var ju jättebra. Hon var bjuden 70 000. Det är klart det kan bli dyrt i Göteborg där. Det vet man aldrig. Gratulerar, Charlotte!